Blogg 2. Oj, Sunde. Jag ska gå här. Oj, Ekiva. Vad ser det ut? Ska jag inte bara filma mig själv? Varför ser det ut här? Ja, sminka mig idag. Vad fel har du? Axo. Jag har sånt det. Jag har försökt att inte filma med honom. Kirkbroen. Som heter Falunska. Här går jag, se upp för mig.